Men vi kan ta alla. Sätt igång. Jag vill ha hjälp. Helsingborgs hack, det anordnar vi för att vi vill att skolorna kommer igång och får syn på vad programmering kan vara för någonting i undervisning. Det är både femteklassare och åttondeklassare som är med på hacket. Och vi har gått ut via vårt intranät så att man har kunnat ansöka. Och vi har en stor spridning så att det är skolor från olika geografiska platser. Och i workshopsen så har vi också försökt att blanda så att man sitter tillsammans med elever som du inte har träffat tidigare. Så att man träffas lite över stadsgränserna. Och hela tanken kring hacket är också att man, det är en del av stadens digitaliseringsstrategi att få möta programmering i skolan. Den är lite lurig. Var det något annat problem eller något som var lite svårt som ni märkte? Framtiden för Helsingborgshacket ser vi som att vi kommer säkert upprepa det här dels för gymnasiet, för förskolan och sen kan det vara att vi har ett teacher hack framöver. Just för att lyfta, se möjligheter, inspirera och våga. Ja, ja, men gör ingenting. Det är ju produktutvecklingen. Så batteriet där blir lite trött också. Ja, det funkar ju bra. Ja, kolla. Åh, borta.